2213 eller 2240, vad säger den? Viktor påstår att en ökning från 100 till 200 är en ökning med 100%. Sofia påstår att en minskning från 200 till 100 är en minskning med 100%. Har Viktor och Sofia rätt? Förklara, vi kan väl titta. Till exempel nu då, vi har 100 först. Gammalt värde är 100, säger vi. Eller hur? Ny värde, vi tänker på kronor till exempel. Och det ska vara till 200 kronor. 100% ju. Och då skillnaden blir det 100 kronor. 100 kronor. Så förändringen blir 100 kronor. Dividerat med 100 kronor. Skillnaden dividerat med gamla värde. Så får vi 1. Multiplicerar med 100%. Så får du 100%. Det betyder Viktor är rätt. Viktor har rätt. Ska vi titta på den andra påstående. Gamla värde. Vi tar en annan penna. Gamla värde är 200 kronor. Och nya värde är 100 kronor. Den minskar ju. Så skillnaden är fortfarande 100. Vi använder den. Så förändringen är 100. Alltså skillnaden dividerat med det gamla värdet. 200. Så har vi, om ni ser här kanske, 0,5. En halv är 0,5. Multiplicerar vi med 100% så får vi 50%. Så, då Ida hade fel då. Är det Ida vi pratar om? Sofia. Sofia hade fel. Det vill säga, det minskar med minskar med 50%, inte 100%. Så, vill ni annat andra sätt att räkna, så förändringsfaktor är lika med det nya värde dividerat med det gamla värde. Så nya värde är 200 dividerat med gamla värde som är 100, så är det 2. Det blir med 100, så var det 200%, 100% menar jag. Så, förändringen nu då blir det 200%, så tar jag med 100%. Så får vi 100%, som Viktor sa. Den andra är förändringsfaktor är lika med nya värde som är 100, gamla värde som är 200, så får vi 0,50 multiplicerar med 100%, så får vi 50%. Förändringen då blir det 100%, subtraherar med 50%, så ser vi att det minskar med 50% som vi har fått.